Hallå allihopa, sicken dag det är idag. Det är lördag och nu ska vi försöka få till fasaden här. Så varför har Peter det här och rådgör oss lite grann så vi vet hur vi ska gå tillväga. Vi ska grilla lite korv är planen. Kov. Korv i bryr. Så. Nu ska vi kan tända upp den här nu. Det här är kol som kommer ifrån en man i Borås. Han har haft detta liggandes länge i sitt förråd. När jag har varit på Norrby och jobbat så kom han, han följer mig på YouTube. Så då kom han och frågade om jag ville ha lite kol. Så sa jag det kan jag göra. Då berättade han att det var x antal år sedan som de gjorde något grejs i Borås. Och då var de faktiskt borta på Torpa. Borta på Hofsnäs där, Torpa Hofsnäs. Och avverkade. Och gjorde eget kol någonstans i Borås. Så att här har jag faktiskt en påse. Med massa fint kol. Som ni kan se här. Ja. Fick den här påsen utav honom. Tyvärr så kommer jag inte ihåg vad han hette. Men jättetrevligt. Jätteroligt. Så nu blir det att grilla på här nu. Och så har vi köpt grillkorv, kryddkorv och så ska vi äta lite gött. Och så givetvis spika färdigt detta. Denniskorv, tjockekorv, eller vanlig grillkorv kan man säga va? Ja. Här är det min, dina cayenne här. Och så här är vitlök, öppet. Det är gött va? Ja. Är det mysigt killar? Har du gött älskling? Mm. Det gick ju upp i tid idag. Ja, 7:30. Vi brukar ju inte äta lunch med 2-3 på helgerna, men nu var jag hungrig vid 11. Passade mitt schema lite bättre. Vad sa du? Passade mitt schema lite bättre. Ja, det blir en riktigt bra glöd i alla fall. Så det är riktigt gott. Vi får stänga den lite mer fram. Vi slänger den här då. Vill ni ha korv? Det var gött. Det var gött. Oj, oj, oj.
Ja. Känns det? Fjärdat. Kolla. Riktigt jädra bra. Ha? Nu är vi färdiga nu, va? Ja. Ja. Gött. Nu har vi satt färdigt. Vi gjorde de här vinklarna. Vi fixade. Ja. Ah, nu ser jag. Där har vi glömt en grej. Under där. Ja. Ska vi lösa den nu? Ja, det får jag säga. Ja. Vi löser den här nu. Där uppe. Och så syns vi imorgon. När vi målar. Ja.